Strängnäsik och William. Ja, jag heter Meja. Jag heter Nova. Jag heter Nicky. Jag heter Stina. När vi är lediga så brukar vi bara hänga på vår skola eller bara hänga här och kolla på andra William-lag. Ja. Vi tränar ju med ett par yngre och så brukar vi kolla på deras matcher. Här på kuppen är det kul för att man träffar nya kompisar och man har roligt. 1, 2, 3, William! Hej, jag heter Ebbe och jag spelar IK Brage. Jag heter Noah. Jag heter Olle. Kuppen är bra för man träffar nya kompisar och man spelar fotboll. I skolmått. Föräldrar och släkt och vänner beredade. Tala hästen. Precis. Vi ser ut till att till. Silverplatsen och andra platsens lag. Stor varmatt. Penetrexan, landskapet, talarna.